Det här är ett uppdrag som jag inte kommer berätta om. Stationen, tar en buss där och sen vidare. Det ska bli jävligt intressant i Mexiko. Det här är i USA såklart. I San Diego fortfarande. Ganska bra väder faktiskt. Jag har den på mig bara för säkerhets skull. Jag fryser absolut ingenting. En intressant resa faktiskt. In till Tijuana. Jag vet inte hur länge jag stannar där faktiskt. Okay, jag fick tag på en taxi. Han ska ta mig hela vägen till gränsen. Och från gränsen börjar jag vandra in mot Tijuana. Så det ska bli fett jävla kul alltså. Vi får se hur det går. Okej, nu är vi här framme alltså. Det är ungefär 100 meter till gränsen. Alltså de ser att man kan bara fortsätta gå. Ska man upp där? Alltså fan, man kanske borde... Hon sa bara gå, så jag tänkte att jag börjar gå mot Mexiko. Se hur långt jag kommer. Så här kommer det ett gäng. Nu är det min tur att gå in i deras land. Det ser ut som att de bygger en ny bro. Konstigt. Härifrån till hela det stället så skulle det ta 1 timme och 20 minuter. Men jag ska inte det. Jag ska bara gå över gränsen, ta en taxi och så direkt dit. Det är den. Okej, nu kan jag inte filma mer. Peace. Because I'm in Mexico now. Yay. Mexico. Lukt. Mycket avgasfrågor faktiskt. Känsla. Mycket bra känsla. Naja känsla. For sure. Hey. I'm going here. Nero Sur. I have a map too. I can show you. Yeah, please. Right here. Take a seat. Thank you, sir. You understand this? I have one. Riktigt Nayan. That's a lie. Vi hittar det alltså. Fan, nu är jag glad alltså. Wow. Yes. Bam. King. Han kan köra. Han kan... Thank you. Hey, have a nice one. You too, man. Bye bye. Jag kommer gå in i det här stället. Och prata med dem. Och ja, det här är väldigt viktigt. Det var min main question. Det är också den main question jag inte kommer prata om. Men som sagt, det finns mycket annat ni kan se. Och där är very important. Alltså, vilken gräsmatta. Ah, fan. Jag precis börjat prata lite med mina fans, med mina followers, med mina homiesar. Jag är nu i Tijuana faktiskt. Jag åkte i morse ju. Så jag lämnade mitt rum i San Diego. Och jag har alla mina grejer kvar där faktiskt. Och lämnade 20 dollar. Och en notering att jag kommer tillbaka. För jag hade bara betalt för två dagar. Men jag sa det till henne att jag kanske kommer åka tidigt på måndagen. Och om det är så går in i mitt rum. Så kommer ha pengar där. Det är för att du ska ta hand om mig. En sak jag är stolt över, det är att jag har börjat göra vloggar igen faktiskt. Äntligen. Man har sådana tider vid efter sommaren. När jag liksom inte vloggade. Att jag kommer göra det igen. Alltså jag var så säker på att jag kommer börja vlogga. Så den breaken var ganska lugn faktiskt. Plus att jag köpte en ny data och börjat med ett nytt redigeringsprogram igen. Jag hade en PC. Sen köpte jag en Mac. Och nu har jag köpt en PC igen. Och jag ska stanna med PC resten av mitt liv. Alltid.
Så det är det, och Nyan TV är vad ni ser, och vi ska, Nyan TV kommer bli mäktigt. Alltså grejen är så här, om det är någon, i denna kameran brukar filma med en Canon. Jag har batterier och en gorillapen. Det är de grejerna. Och så har jag min mobil också. Så har jag massa batterier med mig. De tar... Folk slutar aldrig jobba, jag fattar inte. Hur orkar man jobba hela tiden? Nej, jag gillar att jobba faktiskt. Jag älskar att göra grejer. Jag har aldrig varit fascinerad av att jobba åt andra. Alltså... Jag har gjort mitt uppdrag. Bakom mig har ni trädgården på stället jag är på. Det finns... Jag ska visa er. Det var fikon, va? Vad fräscht! Ni har märkt att jag gillar mat, va? Jag älskar mat. Ett annat träd. Jag tror det är tequila citroner. Nu börjar Nyan TV för riktigt, alltså. Nu är det 100% semester, alltså, på riktigt. Ska jag visa hur man tar om hundar. En till hund. Aj, aj. Hundar överallt. Wow. Men kolla. Shit. Jag hoppar ut och gick in igen. Vad fan är det för hundar? Ärligt talat, jag ska fuck that shit. Shit. Ärligt talat. Wow. Alltså på riktigt, jag vet inte om ni fick, jag fick med. Alltså den hoppade ut. Och jag sprang upp ett staket och så hoppade den in igen. Abo. Jag höll på att hamna upp och ner. Det är det de varnar för här. Jag blöder. Måste ha rostmedicin nu. Jag har kommit till en korsning. Skjuter lite timelapse på den där. Och ska äta en Mamma Mia pizza här, tänkte jag. Och där är kameran. Så jag ska stå här i en kvart och slösa tid. Jag måste stå här en kvart för att få en bra timelapse. Kostar det 2,60. Det finns bättre faktiskt, men den var inte dålig. Jag är tillbaka nu till San Diego. Det betyder att jag kan ta de 20 dollarna, ta mina grejer, kicka till LA direkt. Ingen är med vad jag menar. Men grejen är, jag är i Mexiko och hur ofta man är här. Så det känns dumt att bara dra härifrån. Men samtidigt så har jag grejer jag bär på. Abbo, här fanns mer mat ju. Tacos. Taco. Taxichauffören försöker fixa en taxi till mig som kostar 50 pesos. Ganska mycket katastrof. Men än så länge så funkar allas tutor. Peace out! Okej, jag frågade han elsnubben där om hjälp. Jag hade någon krona för lite i peso, så han skulle ge mig några. Schysst av han. Riktigt, riktigt snäll man. 57. Okej, that's enough? Yes, enough. Good. Regresa a la línea, cruza caminando. ¿Cuánto? 67. Lo puedo llevar a la nueva. Thanks so much. Thank you, Snell. Hello, hello. Hello. ¿Qué pasa? Todo bien. Muy bien. ¿Qué andas haciendo? Bien. Veía el cachón.
Där har ni muren. Där? Okej, thank you. Jag drar över. Sorry att det blev en liten vistelse i Mexiko. Men vi ska till LA. Vi ska till Santa Monica. Japp. Här är gränsen. Så här ser det ut alltså. Om ni är i Mexiko, ska över till USA, går ni igenom de här portarna. Så de gör så här, alla mexikaner, de går över så som mig. Men vandrar de en bit, så kommer de till den amerikanska sidan, som ni såg innan. Så nu ska vi se hur jobbiga amerikanska poliserna är den här gången. Den här gången har jag ju checkat in och kommit ut och gjort allting. Jag tror jag kommer få sluta filma exakt nu. Eternity later. Really. Det är sant alltså. På riktigt alltså, jag håller på att fan gråta alltså. Alltså ni fattar inte känslan. Ni fattar inte vad som håller på att hända i mitt liv. Alltså jag har en sån klump i halsen. Min keps vet jag fan var den är någonstans. Kolla. Alltså på riktigt alltså. Jag är... Jag ska berätta allt vad som hänt alltså, men jag måste bara lugna ner mig alltså. Fy fan vad nära. Fan inte roligt alltså, det här var så långt ifrån roligt. Åh, bo. Låt mig bara få mina glasögon tillbaka. Låt mig få min keps tillbaka. Mina skosnören. De var nu jävligt schyssta och packade tillbaka grejerna. Min planbok. Så de bakom mig här. Där inne satt det typ 50 mexikanare och jag. 50 mexikanare som skulle bli tillbakaskickade för att de blir nekade landet. Storytime. Alltså kolla, jag kommer, det här blir allt för idag. Först tar de mig. Så ska de förhöra mig. Som vanligt, som alltid. De tar mitt pass, de tar mig in ett förhör. Kom in, öppna dörren. Sitter 4 poliser så i en rad. Bara kollar. De bara stirrar så. De säger inte hej. De säger inte någonting. De äckligaste poliserna har varit med dem. Går in. Ja, de tar mig in. Så jag kan inte ens prata, så jag är så jävla chock. Jag är ute igen. Så i alla fall. Jag kom in där, de säger ingenting. Det enda de säger är sätt dig. Jag sätter mig ner. Sitter där för en halvtimme. Tills. Jag säger så här. Nej, de bara sätter ner. Så jag bara, vad är problemet? Jag har redan blivit förhörd när jag kom till USA. De bara, ingen har bett att prata. Var tyst. Jag bara, vilka människor? Så jag tänkte, hej, jag ska inte f***a med dem. För jag bär med mig någonting otroligt viktigt. Så jag är tyst, jag sitter helt tyst. Det går en halvtimme, jag sitter helt tyst. Och jag kan inte sitta still. Jag sitter en halvtimme och är full fokus. Och till slut ställer jag frågan till dem, jag bara, alltså, vad är problemet? Alltså, kan du inte ens börja säga någonting till mig? De bara, du gick från A, du är på B, du ska från C till D, säger en man. Och en kvinna säger, hon bara, sluta prata, ingen har bett att prata. Det enda vi hör det sjunga. Alltså fattar ni, de är skitdryga och de bara gör mig arg och argare. Och sen kommer det 2 andra nissar. Alltså då snackar vi inte... Fattiga, sådana blåklädda jävlar. Då kommer sådana med guldbrickor. Civilklädda. Och jag ser en av männen tar upp en påse. Alltså han har drogtestat någonting. Och vad som hade hänt... Längre fram. Jag vill bara komma härifrån. Jag vill inte se det där svarta staketet. Jag vill bara komma härifrån. I alla fall. Så är det de här 2 männen då. Som går lite då i bakgrunden så och ser skitcoola ut. Försöker göra mig skitnervös. Vilket de lyckas med inte. För jag visste att jag 100%, jag har inte gjort någonting.
Det där, jag var lite tyken mot dem också, för jag var bara inte tyken, jag var liksom, jag satt med självförtroende, kan man alltså fatta, när jag satt där och rörde inte en fen, alltså jag skakade inte, jag satt där helt tyst och stilla för att bara visa att jag har inte gjort någonting. Men vi är i fucking California, och en sak, det finns jävligt mycket gott om här, kanske för mycket. Jo, om vi hittar en grön litet blad, alltså något grönt som satt fast på mitt pass. Det är vad de säger, de bara, du får inte gå in i USA mer, vi skickar tillbaka dig direkt till Sverige, säger de. Du får inte ens lämna det här. Så de tar in mig. De tar in mig i en cell. Jag satt i en cell. Åh. Herre, alltså shit alltså. Fy fan, man ska inte vara kriminell alltså. Man ska inte vara kriminell, man ska inte bli inlåst. Alltså det är där alltså. Så de hade hittat, jag vet inte hur liten, alltså de sa att den var, alltså, ser ni den? Så lite var det. Och de häktade mig. Och de bara, tyvärr alltså, din tillfälliga visa försvinner. Du skickas tillbaka och du ska få betala en böter. Och du kommer inte kunna, komma tillbaka till USA mer. Och där jag bara, vad fan är det ni säger? Jag bara, vad är det ni säger? De bara, har du rökt någonting? Jag bara, nej, det har jag inte. De bara, är du säker? Jag bara, har inte rökt, men jag har gett mitt pass till, suttit i en bil med en massa olika, och jag har gett den hit, den har legat där, den har legat på det bordet där. Jag bara, jag svär på allt, jag har inte, alltså jag bara, jag måste till Sverige, jag måste. Jag kan inte, jag måste ha med mig min väska och allt till Sverige, de bara, tyvärr. Och jag fick panik, alltså jag led upp. Och så kommer det två andra snutar, trycker mig mot väggen så här. Sätter handklovar på mig. Ni ser, det är lite rött fortfarande. Riktigt tight satte de dem. Tryckte in mig mot väggen. Tog mig in i ett förhörsrum. Tog av mig exakt alla mina kläder. Och de bara började tafsa på mig. Tog på mig, letade efter saker. Jag bara, alltså, vad är det ni håller på med? Jag bara, tror ni verkligen att jag ska smuggla knark när jag har med mig någonting som är så mycket viktigare och kanske kan. Och där fick de en funderare. Jag satt där i 2 timmar. Sen kom jag, han kunde arabiska innan. Så jag sa på arabiska. Sen han bara, tyvärr alltså, vi kan inte göra någonting. Jag visste inte att det fanns i min ficka. Det var ett misstag, sa jag. Och jag tjatade på dem. Jag bara, alltså, ni förstår att det här är ett stort syfte, va? Att jag måste hem med väskan. Jag måste hem med väskan, sa jag. Kom de tillbaka faktiskt. Han bara, du har en liten chans på att klara dig. Vi vet kanske om att den här biten inte var menat att den skulle med och sånt. Jag bara, då vi ska gå och prata med vår supervisor, alltså deras chef. Så de är borta en kvart, kommer tillbaka. Fortfarande, de ska vara svinjobbiga. Jag bara, ni kan inte göra detta, ni förstår inte helheten, just panik alltså. Andas, fick nästan att, alltså ville typ göra det värsta man kan göra som en människa på dem och bara ta tag i deras ansikte och slåss av, för fan. Så jag får sitta då 10 minuter till, kom han tillbaka. Han bara, du, det enda vi ska göra nu, vi ska kolla dit, jag hade en USB-sticka. De har gått igenom, alltså de har kollat igenom alla mina kort, allting. Alltså det var en lövbit, fattar ni? Det var inte ens weed till slut. Jag sa, det kan inte vara weed. Sen, det tog 2 timmar för dem, för labbet gick igenom den. De kom. Jag bara, du hade jävligt mycket tur. Jag bara, tur eller otur, ni kallar det vad fan ni vill alltså. Jag skiter i. Alltså i alla fall. Så de skulle skicka tillbaka mig till Sverige idag alltså. Måndag. Och jag skulle avsluta min semester bara så där. Och aldrig få komma tillbaka hit igen. Så det är f***ing stört alltså. Det här är sjuk jävla dag alltså. Sjuk dag i mitt liv. Sikt. Helt f***ing sjukt. Alltså jag fattar inte varför det händer mig. Nu har de slösat en hel dag. Jag har förlorat all min goda energi. Jag ska inte till San Diego igen. Jag ska till mitt hostel. Jag ska packa mina grejer. Och så ska jag kicka till LA alltså.
Eller om inte jag bara stannar här i San Diego. Håller mig inomhus och ingenting händer alltså. Jag vet inte. Ja, ah, Bo. Hey, take, amigo, take this. No problem. Thank you. He's sitting down, maybe.